En idrott som kräver teknik och förmåga att sikta. Vi pratar om rullstolscurling. Rullstolscurling är en lagidrott för dig med rörelsenedsättning. Spelet går ut på att stöta iväg curlingstenar för att hamna i mitten av boet, av själva målområdet. Lagen turas om att stöta iväg en sten i taget. Man får en poäng för varje sten som är närmare mitten än motståndarens närmaste sten. Oj! När alla 16 stenar är spelade är en omgång klar. Det är vanligt att man använder så kallade curling sticks, en slags käpp som ger stenen mer kraft och bättre riktning. Det krävs också varma kläder eftersom det är rätt kallt i hallen. Du kan spela med vänner, familj eller tävla på en mer seriös nivå. Det är bra. Härligt. Rullstolscurling!